Klockan 6 ska vi nu följa med Lunds fältbiologer till naturreservatet Hallands Väderö. Fram till dess ska vi titta på och lyssna till en liten fågel som heter grönsiska. Vill man se grönsiskor under vintertid så ska man söka i alskog. Där drar fåglarna fram under ivrigt tjattrande, sökande efter föda i alens kottar. Under sommaren finner man fågeln i den djupa granskogen. Boet ligger ofta högt från marken på en gren. Många fåglar lämnar landet under vintern, men från Mälardalen söderut så kan man få se flockar stryka fram sökande efter föda. Och nu ska vi fortsätta fredagen med att träffa Sofie, Ola, Bella och de andra i Lunds fältbiologer igen. Och idag ska vi få följa med ut till naturreservatet Hallands Väderö. Och vi ska också få vara med om när fältbiologerna ordnar auktion för att samla in pengar till sin kursgård i Dörröd. Håll stövlarna leriga!